Hejsan och hjärtligt välkomna till den här dagen. Vi har kommit fram till sjunde modulen i kursen och det jag tänkte vi skulle pilla med idag är bilder kanske framför allt. Och vi ska kika på hur vi kan mixa in lite Facebook och Twitter och sådana där grejer på våran WordPress-drivna skönhet. Så vi kör väl igång. Det finns många olika sätt att få in bilder på en WordPress-blogg såklart. WordPress är fanatisk på att hantera text och den är rätt duktig på att hantera bilder också. Så det finns många olika sätt att få in bilder på och det finns tusen plugins som gör att det blir riktigt, riktigt snyggt också. Första sättet jag tänkte vi skulle kolla på är det inbyggda sättet som är ett så kallat WordPress Gallery. I WordPress så har du nämligen stöd från start för att ha ett sånt här bildgalleri i WordPress. Så jag tänkte vi kunde kika på hur man gör det. Finns en shortcode för det och den är gallery helt enkelt. Och så finns det massvis med inställningar och grejer du kan göra också. Så jag tänkte vi tar och börjar med vårt gallery och så tittar vi vad det är som händer. Så här ser sidan ut. Det var så långt vi kom förra gången och vi fortsätter på samma koncept. Jag tänker mig att här uppe, vi gjorde ju lite pages förra gången. Jag vill ha en sida här uppe som heter bilder och där ska vi lägga in vårt galleri med bilder. Jag börjar och gör en ny page. Och så kallar vi min page för helt enkelt bilder. Och nu vill jag ladda upp lite bilder som jag har fixat. Jag trycker på den här knappen där det står Add an image och kommer till bilduppladdaren. Nu ska jag ladda upp bilder och bilderna har jag lagt i en katalog här på datorn. Katalogen blommor, närmare bestämt. Så vi tar helt enkelt och laddar upp lite bilder till WordPress. Fina grejer. En bild till. Och en bild till. De här bilderna kanske ni undrar vad jag fick tag på. Flickr är ett fantastiskt bra ställe att hitta sånt. På Flickr så kan man söka efter foton och du har möjligheten att söka efter foton som är släppta under Creative Commons-licensen. Om ni går under Twitter ner på avancerad sök så finns det där en liten knapp som säger bara leta efter bilder som är publicerade för att kunna användas av andra så att säga. Så kolla på det när ni är inne på Twitter nästa gång eller när ni är inne på Flickr nästa gång så att ni kan då välja fria bilder. Så kan man då låna dem och använda på sin hemsida och så vidare. Så där, nu har jag laddat upp 9 stycken bilder. Och jag trycker på Gallery för att komma åt mitt galleri. Här ser vi de 9 bilderna som jag laddade upp. Och det jag vill göra är till exempel att länka. Den kommer automatiskt WordPress att göra thumbnails utav mina bilder. Och när jag trycker på thumbnailsen, vad vill jag ska hända då? Antingen kan jag då komma till själva bilden eller så kan jag komma till en genererad sida innehållande bilden. Men låt oss länka till bilden och så kan jag välja här nere hur många kolumner jag vill ha. Låt oss säga 3 kolumner blir bra. Och så trycker jag på knappen Insert Gallery. Och då ser det ut så där på sidan. Nu har jag gjort ett gallery på min sida under sidan som heter Bilder. Så tar vi och publicerar det där och tittar på hur vår hemsida ser ut nu. Och trycker vi på Bilder. Så har det då genererats ett album här med bilder. Trycker jag på någon bild så får jag upp bilden. Vi ser i länkraden här uppe att jag har länkat till själva bilden så att säga. Jag vill länka till bilden och det blir tydligare senare varför.
Men på det sättet så kan jag då med väldigt enkla knep göra ett WordPress-bildgalleri. Och om jag önskar så kan jag ändra inställningar på det här såklart. Om vi går in under Appearances. Förlåt, Settings. Och Media. Så har vi här inställningsmöjligheter för allt det här. WordPress är trevlig nog att resiza alla bilder. Varje gång du laddar upp en bild till WordPress så tar det en liten extra stund. Och detta är på grund av att WordPress skapar bilder i olika storlekar. Som till exempel en liten thumbnail som är 150x150. En mediumstor bild och en large bild. Här kan du då själv skriva in hur stora du vill att bilderna i olika storlekar ska vara och så vidare. Och så Save Changes. Så om jag nu vill att mina mediumstora bilder ska vara 400 pixlar maximalt åt något håll, så skriver jag in 400 pixlar där. Så under Settings och Media så kan man då ändra hur man vill att bilderna ska presenteras. Om vi tittar på de här bilderna nu. Nu märks det ingen direkt skillnad i och med att jag länkar direkt till bilden, men som sagt, det kommer att bli tydligare sen. Svårare än så där är det inte att göra ett WordPress-galleri med bilder, men det känns som att det kan bli snyggare. Det ska vi kika på senare. Tack så länge!